glada grabbar. Häll i er bärsen, pilla in en prilla och förstå att ni är kungar ikväll. Kammarbena, vi är sena. Vad fan är min aftershave? Och var är min brylkräm? Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite balt.